Let's do this. Thor. Said you were away. But I guess everyone's ready then. Get ready to put three potters to Paddy Pop's wings. Och min ädlas funkar det. Jag har en Dead Boss Mod nu. Eller en Big Wings istället, men jag har en Dead Boss Mod. Fungerande. Jag kan göra saker. It's a miracle, va? Glöm inte sacrifice nu. Nej, du har den. Nej, du har den. Vad är det? Andra Destination Days? Inte längre eller? Nej, jag tar bort den. Jag kommer plia när du kommer tillbaks. Bra, nu, ja. Tony, du är nästa, så kommer nu. Så. 100% mana. Nu tar jag inte Gusten och skadar så. Du tar en skada. Oj! Ja. Nej. Blade och 14 sekunder bytan. Nu jag. Nu är min snäs. Inferno Blade. Jag kommer på Papai. Jag tar hela nästa. Ja, mörker med sopen. Nej. Viljun hade det, han hade det. Han började ju det. Jolly, det här är vår teknik. Då kommer du se. Jag får Papai din. Det är mörks. Du kommer han solen här. Jag tar hela. Heels. You don't have to take this, Thoris. Kolla honom, spamma nu bara honom. Han sacrifice för mig. Så. Jävla jag dog nästa där. Ja, jag måste lightning bolta lite. Ja. Melee short. Så att ni är beredda. Vill du emot? Ja. Ja, jag stayed. Billion. Ja, vi hade approaches som så tänkte jag. Måste få upp med honom. Inom. Oh, tjo! Nej, men 300 kronor i Sverige. Just take the rest of it. Nej. Ja, det är jag nu. Now you'll have to switch out of him with Thoris. Jag la en len här till mig på honom där. Oh. Jag är hel också nu istället för att skippa sådana där. Det är min lilla. Kevin tar en lång med din huvud. Cool dansen kaga. Antingen vi kör den. Jag tar hela nästa range med spelet. Lätt mig som fan.
Filma du, Tony. Snälla. Nej! Vad gör du precis? Jag har viljan att döda. Thoros, you have to switch with person this time, I'm dead. Hey, Omen. Jag har mana i till ett par bilstil. Jag har mana för lite posten i dag som helst. Ado. Jag är bättre. Har du något med Hannes att göra, alltså? Seriöst? Jag vill ha en match.